Jag heter alltså Arvid Molin och jag kandiderar till kommunfullmäktige för Miljöpartiet. Idag så sitter jag i stöd- och omsorgsnämnden och i kultur- och fritidsnämnden. Och jag ska berätta lite grann om Miljöpartiet. Miljöpartiet vill se ett Lidingö som tar ansvar för en hållbar utveckling, för miljön och för kommande generationer. Ett modigare Lidingö ska vara öppet för alla att utvecklas för att alla olika typer av människor ska kunna bosättas inom vår kommungräns. Det ska finnas den möjligheten. Det ska finnas service och arbetstillfällen på Lidingö, och Lidingö centrum ska vara den naturliga knutpunkten för oss Lidingöbor. Vi ser att ett modigare Lidingö inte sticker huvudet i sanden utan vågar möta de stora miljömässiga och bostadsmässiga utmaningar som vi har framför oss i regionen. Vi vill skydda naturen genom att inte sprida ut bebyggelsen. Och vi vill också utvidga våra naturreservat. Vi ser att ett modigare Lidingö tar ansvar för en levande stad och en fredad natur. En förutsättning för utvecklingen är att säkerställa en god kollektiv förbindelse. Och därför vill vi se att Lidingöbanan dras från Roksten via Lidingö centrum och vidare i mitten av en aveny till Skärsätra och sedan vidare mot Gåshagen. Miljöpartiet vill se ett hållbart Lidingö för alla. Vi vill utveckla Lidingö för att skapa förutsättningar att leva mer hållbart och uppmuntra till en hälsosam och miljövänlig livsstil. Därför tycker vi att bland annat kulturen bör få en plats i de nya planerna för centrum. Ett kulturhus som en central knutpunkt för stadens unga och en mötesplats för äldre. Kulturen ska vara tillgänglig för alla. Miljöpartiet vill också se en trygg skola, förskola och fritids. De ungas välbefinnande ska vara ett av skolan och förskolans viktigaste mål. Och med fler vuxna i skolan så skapar vi förutsättningar för en tryggare miljö där alla elever blir sedda. Och Miljöpartiet ser därför att det höjer skatten än att fortsätta.